på er. Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Som ni kanske märker så har jag en liten annan vinkel på denna vlogg. Och det är för att jag har bestämt mig för att ta mina vloggar till nya nivåer. Alltså, jag känner att det här är någonting jag vill satsa på. Och därför har jag valt att investera i en selfie stick. För jag känner annars, alltså när jag filmar, är jag här. Men nu kommer man se lite mer helheten. Just nu befinner jag mig i mitt rum. Och jag har då tänkt att vlogga idag och imorgon, men det blir samma. För en av mina närmaste kompisar, Lina, fyllde 18 igår. Hon ska ha fest och middag i morgon. Och grejen är, vi har som tradition i ett tjejing, vi fyra tjejer, att vi alltså bakar en tårta till den som fyller år. Alltså av i det här tjejgänget. Och Lina fyller nu år imorgon. Så därför ska vi andra baka tårta. Men de andra kan inte närvara. Så det är jag som bakar en tårta. Men det gör inte mig så mycket. För jag älskar att baka. Jag tycker det är skitkul. Så just nu står tårtan, eller bottnarna, i ugnen. Och jag hoppas att de blir bra. Lite nervös är jag. Men vi kan gå ner och kolla hur det ser ut. Gud, nu kommer mina grannar se mig. Jag tror att jag är dum i huvudet. Men det är jag. Så det är ju lugnt. Man ser lite kaffet alltså. Jag ska göra sockerlag. För det kan man ha på tårtor så att de blir lite mer moist och inte så torra. Så då tänkte jag att jag ska göra en sån. Och då behöver man ju socker och vatten, tror jag. Oj, vilket ljus. Nej, man ska ha 1 dl socker och 2 dl kokande vatten. Så då antar jag att jag hade fel. Men det är tur att man googlar. Men här står det 1 dl socker, 1 dl vatten. Jag kör på det då, så då har jag rätt. Kul. Lina älskar prinsesstårta, men hon gillar inte marsipanen. Och jag är exakt likadan faktiskt. Men då tänker vi att... Alltså själva botten, det är en prinsesstårta botten, men den är rosa. För hon har rosa tema på sin fest. Och sen ska jag ha liksom prinsesstårta fyllning, men sen ska jag annan frosting runt om. Nu har jag tagit ut tårtan ur ugnen och den står för att svalna. Den ena blev faktiskt ganska bra, men den andra är väldigt ofluffig. Så här ser de ut. Här är den som är väldigt... Jag skörde i alla fall en liten bit. Så den är rosa. Och här den andra. Och den här var typ bra. Kolla här. Här ser man att den är lite rosa. Och så. Just nu står jag i mitt kök. Klockan är 9:55 på kvällen. Och jag håller fortfarande på att baka. Oj. Och jag har inte kommit så långt. Men det jag har gjort nu. Jag har gjort en till tårtbotten. För... Jag tyckte den ena var så ful. Men den här blev typ minst lika ful. Alltså, den är också helt platt. Jag har även gjort lite rosor. Just nu håller jag på att göra lite vit choklad ganache som ska vara runt om. Under tiden sen som jag inte har vloggat, vilket är till kanske 5 timmar, så har jag hunnit äta sushi. Jag har handlat, gjort en ny tårtbotten, gjort de här rosorna och nu håller jag på med det här. Och jag börjar bli ganska trött, men jag tycker det är kul att baka. Jag kommer på hela tiden typ så saker, jag måste typ måla naglarna, jag ska tvätta en tröja. Som Astrid ska låna imorgon. Sen så ska jag även busa. Åh, men nu då ska jag nog börja sen montera tårtan. Och jag vill helst bli klar med hela ikväll, så jag tänker alltså goffa sig under natten. On the way! On the way! Jag stannar skorna så. Vad är det? Hej, hej, vloggen!
Jag må leva, jag må leva, jag må leva. Ja, vi ska leva ut i 100 år. Det var jättefint. Hej på er. Hallå. Det är så fint. Kolla här nu, min fina vlogg. Alltså, så fint. Oh my god. Hur fint. Nej, Lina som är här. Vart då? Där. Det ska... Hallå, vi måste ju blåsa upp mer egen ballonger. Vi är ju fan mycket. Vi måste gå och köpa sig. Wow, så himla fint. Jag har en sån här. Nu är vi hemma hos Lina och vi har hjälpt till med maten. Här har vi födelsedagsbarnet. Och här har vi några andra. Och det är som sagt rosa tema, så alla får sig någonting rosa. Jag kan visa lite hur det ser ut nu. Vi har lite pastasallad. Här, världens finaste. Det här har jag gjort. Det är lite... lite skagen grejer, snittar, kapres. Sexuella läggningar på fall. Det finns ingen som är lika ball. Presenten från oss till dig är en riktig killmanetisk grej. Detta är för de dagar du ej får korv i ditt bröd. Detta är för de dagar du behöver extra stöd. Från mig och Emma. Du kan öppna dem nu. Vi älskar Lina! Vi älskar Lina! Det har vi! Wow! Jag älskar Linnea! Jag älskar Linnea lika mycket! Nej, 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 nej